Jag glömde att säga en sak till er. Jag kom hem från Island nu. Igår eller någonting. Men nu är jag på väg till Sydafrika. Nej, men jag har inte riktigt sagt det. Eller jag har mer varit här. Ska jag säga det innan eller ska jag bara ta det när vi väl kör igång med vloggarna? Och vi kör direkt på vloggarna. Och när vi var i Island så filmade jag och Emil mycket. Och när jag och Emil var på Island så filmade vi till vår kanal. Men den här resan är väldigt mycket mer fokus på min kanal. Så då ska ni få hänga med mig lite mer. Men Emil hänger med på den här resan för att han... Någon som håller kameran. Någon som håller kameran också, ja. Så nu har vi väl en typ 24 timmars resa framför oss. Så här taggade jag. Det är 30 grader ute här i Sverige. Nu ska vi till Sydafrika. Man bara, oh, Sydafrika är lite tropical. Ja, ah, det är vinter i Sydafrika. Men det blir bra. Det blir bra det här. Det blir bra. Alltså, det var ju inte igår man var här. Eller just det, var igår. Ja, vad roligt det. Vet, så, det jag måste ha kameran. Jag måste ha kameran. Det är exakt 24 timmar sedan och en kvart vi satt i taxin. Så vi har rest en jävla massa och det har varit förseningar och allt sånt där. Men det har faktiskt ändå gått väldigt bra. Vi har sovit mycket och sådär. Nu är vi framme på destinationen. Jag vet inte hur man uttalar det, men där är vi. Det första vi möts har vi några grisar där borta. Ja, men det är väldigt ovanlig flygplats, men mysig. Det här är ju vinter, det var fan skönt ju. Det känns lite som att vi åkt till ett privatplan eller någonting. Men det här är ju då flygplatsen som de har här. Ja, det är nice, men nu, ja, vi är ju lite försenade som sagt. Så vi har en del, jag vet inte fan vad som händer just nu, men ni får hänga med. Det är alltså mitt bagage som kommer där. Fin leverans, så att säga. De var inte jätteförsiktiga med min nya väska. Jag köpte den inför resan till och med. Ser ni att det är två zebror som står där? Och vi har inte ens kommit till fungera. Okej, så jag har ju bara sagt, just det, jag ska till Sydafrika. Jag har inte ens berättat vad det är vi ska göra här. Vi har nämligen åkt hit med Maria Nila. De har bjudit oss på resan hit. Vi ska möta massa människor som brinner för djurens liv och naturlivet. Och förhoppningsvis kommer vi få se en massa häftiga djur. Alltså jag är så taggad, jag tror inte ni förstår. Hello! Skål! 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 Okej, så för att berätta lite vad som händer nu och vilka det är vi precis hälsade på, så är det, de kallar sig Black Mambas och de hjälper till här i Sydafrika och ser till så inte folk skjuter djur utan tillstånd. Och det de gör är att på nätterna och på tidiga morgnar så går de runt här och checkar av så att de inte ser några personer som tjuvjagar eller om det är så taggtråd, någon som är uppe och sätta för att djuren ska fastna och dö i dem så de kan ta djuren sen. Och helt enkelt ser till att djuren får leva. Och hur det här egentligen bildades eller hur det byggdes upp här från hela början var egentligen så att man hade sett att 36% av kvinnorna som levde här tyckte det var okej att männen slog kvinnor. 36% som tycker det är okej och det är kvinnorna som tycker det är okej. Det är ju rätt sjukt. Så då var det någon som sa, jag kommer inte ihåg vad han hette, men han bara nej, det här är fan, det här är inte okej. Så då drog han ihop de här kvinnorna då som tyckte det. Och egentligen skulle bygga upp deras självkänsla och göra någonting annat, inte det här stereotypiska som har varit i samhället här. Och då startar de den här anti-poaching-verksamheten. Helt ärligt ska jag prata om det här i 100 år, men det är häftiga kvinnor och det är liksom ett mod att gå ut här på nätterna när det är som farligast och leta efter de här personerna eller bara överhuvudtaget rädda djuren. De tar stora risker och det här är deras jobb och då är det så här, det man märker, de gör det här inte för pengarna om man säger så. De typ börjar gråta när de pratar om djur. Alltså de är helt så här, alltså de bara, vi måste rädda djuren. Alltså det är helt, ja.
De ska nu då göra en liten så här patrull. Alltså jag vet inte om det är en liten fake-patrull eller en sån mini-patrull nu som vi kanske ska få hänga med på. Fake-patrull också. Ja, men de ska göra det riktiga efter egentligen. De ville bara visa oss hur det går till. In i ledet. Ja. Jag skulle alltså vara i ett led nu för att det kan komma jul. Så det gäller. Säkert. Det har ju blivit lite tajt schema nu eftersom flyget var försenat och så. Så att hunnit byta om har vi ju inte hunnit göra alls. Men det får gå bra. Okej, så ser man någonting eller vill säga någonting så kan man ta två stenar och knacka ihop dem så här. Man får inte säga någonting. Copy that, thanks. I will do the follow-up. Please stand there. I want to check it what's going on. Nu har de demonstrerat lite då hur det kan se ut när såna här tjuvjagare då kan sätta upp lite fällor för djuren. This snake can kill a rhino. Då springer djuret in alltså i den här taggtråden eller vad man nu ska säga. Om djuret springer in i den så kanske det fastnar hela liksom, runt hela så här. Men varje gång den rör sig så blir den bara tajtare och tajtare och till slut så kanske den liksom kommer upp mot halsen och då stelnar de. Jag tror de sa att det var en liten elefantbebis som precis hade dött. Och typ. Det går en giraff där borta. Jag känner mig som en riktig turist när de tjejerna bara, ja vi ser det varje dag. Så jävligt. De är ju tränade inför det här med alla som tjuvjagar och så. Men de är också tränade inför vad man gör när det kommer liksom en giraff som jagar dem. Eller en elefant som bara står i buskarna och allting. Det berättade de förut. Det var väldigt roligt berättat. Alltså, hur det är så här, att man ens ska behöva lära sig det. Men ja, det ser ni. Det var en giraff bara några meter från oss. Så jävla underbara. Alltså så glada. Okej, så nu är vi framme vid huset där vi ska bo. Och jag var inte riktigt beredd på det här. Det är helt sjukt fint. Jag tänker jag ska göra en liten så här house tour för er. Kika runt. The living room. Nice. Thomas. Typ så här. Ja, jättebra. Ja. Sen så är det lite, alla har egna rum. Emil bor där uppe och jag bor här nere. Men vi kan börja med mitt rum. Eller nej, vi börjar förresten med köket. För det går vi ändå förbi. Här ska vi äta. Klockan 7. Klockan är 7:20 nu. Så att snart är mat. Och vem som fixar maten? Ja. Fixar de här vackra kvinnorna. Hello! Hey, how are you? What's for dinner tonight? How's it going with the dinner? Hello! We are busy preparing for now. We want to prepare soup, tomato soup. Nice. We already prepared for you. Green beans. Oh, nice. Oh, looking good. Potato. Wow. And some green salad. How nice. Okej, så de fixar väldigt, väldigt god mat. Jag är inte så bra på engelska som du vet, så jag... Emil pratar och jag bara... Yeah, perfect. Här är mitt rum. Alltså det här är mitt rum. Det är bara jag som bor här. Så en sjukt fin säng. Men det bästa. Ta-da! Badrummet. Alltså, wow. Har jag ett badkar? Mitt liv är perfekt. Så det ska jag, alltså direkt när vi har ätit ska jag faktiskt bada. Jag kommer strunta i ni som är här. Jag ska bada och bara ha det mysigt. Lyssna på podd. Och för de som gillar att duscha så kan man ju duscha också. Jävla fint. Den är fin. Så, då har vi Emils rum. Kan tänka mig att det är lite sådär. Åh jävlar. Ja, så exakt ledande. Nej, det är mycket större, mycket högre, mycket bättre som vanligt. Du har matta. Okej, nu ska vi se Emils lilla fjuttiga badkar här. Har ju redan tagit mig ett litet bad då. Va? Ja. Du är sjuk. Och sen lite utsikt här när det blir ljust. Vi kommer ändå inte vara här när det är ljust. Så. Ja. Ja. Det var en liten... Min var lite bättre bara va? Eller? Tycker jag verkligen. Vi ska ut och visa lite också. Nu ser ni att det blir väldigt mörkt tidigt här. Som sagt, klockan är bara 7:15. Men vi ser vad vi... Jag har inte ens varit ute själv så att vi går ut och kollar hur det ser ut.
Wow. Det är vinter i Sydafrika nu. Vintern, jag vet inte vart man har vinter. Men wow. Okej, här har vi en pool. Nice. Men, känn på vattnet nu då. Kom igen. Låt dem över. Iskallt. Nej. Ja, det är fan riktigt kallt. Här kan vi sitta och grilla. Det var jättefint. Här är mysigt. Här kan man sitta och mysa. Vad är det här bakom då? Är djuren här bakom eller? Ja, men alltså när vi åkte in med bilen här så såg vi en massa djur. Men jag tror... Gå ut! Nej. Livrädd. Ja, faktiskt. Men sjukt hus. Wow. Nu så ska vi äta lite mat. Hemmagjord tomatsoppa som ser så gott. Nu ska vi äta huvudrätten och det är någon schnitzel med potatismos och vad är det här? Är det smarrigt? Nej, det är väl sån här ärtor. Men allt vi äter i kväll eller alla dagar här kommer vara veganskt. Så det är intressant. What do you want to tell you people? You're getting the perfect picture? We don't eat this. We eat this. Is the first time I'm eating this thing. It's the first time I'm eating this thing. And I don't know. Does this go in here or there or there? All over it. So what is the typical African dinner then? We'll have this, but okay. The tough one. But then there would be maize. Okay. I don't know if you. Yeah, I know what maize is. Corn, really. Crushed corn. Yeah, I know. But what is well famous in this area is the bump with the worms. Worms. Worms? Like mopani worms. Alltså wow, klockan är 8:30 och jag är helt död. Så jag är ju så jävla trött. Men jag ska faktiskt hälla upp ett litet bad. Vi har precis käkat nu och det var jättegott. Supertrevligt också. Som sagt, jag är inte bra på engelska så jag är verkligen så här. Åh, alltså jag pratar inte så mycket när det är nya människor överhuvudtaget. Så ska man prata engelska på det, jag bara... Det är bättre om jag bara lyssnar. Jag förstår ju liksom engelska. Men det är bara att mitt ordförråd är lite dåligt. Så jag kan ju se de enkla grejerna. Men då måste jag tänka till lite innan. Och så, ja, tänker man lite för mycket. Ungefär så. Men annars väldigt trevligt. Så härliga människor här verkligen. Jag är så himla tacksam när man är borta på såna här roliga grejer. Och häftiga grejer som kommer liksom ge en mycket i framtiden. Men så skickar mamma liksom en bild på Jessie, vår hund. Och typ pappa. När de har semester nu och bara, kolla här, här är vi. Vi myser, dricker cola och det här. Och då är jag är så himla familjekär. Så då är det så här, jag bara... Alltså jag hade gjort allt för att vara med er just nu. Nej, men sån är jag. Jag är dock jävligt glad att vi är här. Och jag är jättetaggad för imorgon. 7 imorgon ska vi käka frukost. Och 7:45 så går bilen. Ja, dit vi ska imorgon. Jag ska inte säga så mycket mer. Men tack så mycket för att ni har följt med mig första dagen här. Hoppas i alla fall att ni tyckte om vloggen. Och jag hoppas att ni kommer följa mig här när jag är i Sydafrika. Så tack så mycket för att ni har kollat ända till slutet. Och vi syns i nästa video.